Välkomna då till uppdrag 5 av Operation Freedom Bell. Våra styrkor står utanför Las Vegas och är beredda att börja rycka in i staden. Men allting fungerade inte som planerat förra uppdraget. Tanken var att vi skulle bekämpa fiendens luftvärn med vårt artilleri, men vi förlorade hälften av kanonerna och hälften av raketbatterierna till fientliga flyganfall. Vi har därför avdelat artilleriet till att slå ut fiendens SA3-batterier. Om allt går vägen kommer 2 av 4 SA3 slås ut, vilket öppnar vägen för våra Phantoms att slå ut de 2 SA2-batterierna som är grupperade i staden. Dessvärre blev vårt spaningsflyg nedskjutet. Vi har inga uppdaterade målfoton, bara vaga positionsangivelser för målen. Ford One kommer att angripa SA2-batteriet vid North Las Vegas flygplats. Ford 2 kommer att angripa SA2-batteriet vid Nellis Air Force Base. I båda dessa fall gäller att spana efter öppen mark som lämpar sig för robotgruppering. Chevy kommer att angripa bombflygplan på Nellis parkering. Dessa plan är mycket troligt parkerade på den stora parkeringen på höger sida av flygbasen. Pontiac har som primärt uppdrag att anfalla fiendens flygplan. Prioriterad måltavla för alla mål är den A-50 Mainstay som vi vet cirklar över staden. Det är av yttersta vikt att ni flyger på lägsta höjd tills SO2-batterierna är utslagna. Vi kommer flyga i mörker och på låg höjd. Var försiktiga med vart ni flyger någonstans. Hotbilden har ändrats något. Fienden har förlorat ungefär hälften av de MiG-23 de använde för att genomskjuta våra flygplan. Och dessa har ersatts med kinesiska MiG-19. Så lufthotet är inte fullt lika allvarligt över Las Vegas just nu. F4 Phantoms, ni kommer att bära Snake Eye-bomber och Lima Sidewinders. Den här gången har jag verkligen kontrollerat att ni har Lima Sidewinders. Så Erik blir glad. Chevy bär 4 stycken raketkapslar med 4 stycken Sunny-raketer vardera och Pontiac bär bara Sidewinders för sin jaktroll. Vi kommer alla att utgå ifrån Groom Lake och det är en relativt rak flygväg för samtliga flights ner downtown. Radiokanalerna har inte ändrats överhuvudtaget. Så har ni frågor? Ja, hur ser SAM-situationen ut vid Creech? SAM-situationen vid Creech är att batteriet där är nedkämpat. Det finns inget SAT kvar vid Creech. Fort 2 utreder kommunikationsproblem, så taxar ni förväg. Jag har fått att Ford taxar. Direkt har bana 14 left på... ja... 2an rullar. Fordet, rockade rullar. Två rullar. 100. That's all right. Left 15, 14 miles, 4500. Clear off gas on 3, 4. SRM 4, nose tail, vapen balkar. Och direkt. Mud, 11 o'clock. AAA and Mud. Jag har svårt att låsa på alla som är i runt över Las Vegas. Det är väldigt mycket röda MiG-23 i luften. Pass på ni som kommer in här.
Okej, maxfart. Vi försöker gå in och ut innan de tar på stopp. S2. Under förutsättning att vi ser målet, vilket kan vara ett mirakel i det här vädret. Inga bomber gick iväg. We have a bandit, ATC, 11 o'clock high, 3 miles. Jag hade glömt att stänga över till bomberna. Det var det som vad hände. Shuri går runt. Bomber iväg. We've got a friendly 12 o'clock. Det ser ut som en rätt bra träffbild. Jag går in igen. Jag bekräftar, det är en väldigt bra träffbild. Det är någonting som brinner. Någonting har skjutit. Försvarar. Shooter fäller bomber. Det finns 4 stycken fientliga MiG-23 över Las Vegas-området. Ni som är inne här. Shooter bekräftar god verkan i målet. Med någon av dem, jag kommer från Room Naked. Your IFS target is abandoned. Wrestler. MiG 23 154, 8 nautiska, på din sexa. Switch gears. We have a bandit. Vi har inte mycket bränsle dock, jag ligger på 470. Jag ser det bara på att jag är helt in på 508. Jakten är 192, 9 nautiska. Rummen tror jag fixar det one man of them. Mayday är 162, 3 nautiska, på 26 000 meters höjd. Shooter, Fox 2, okänt mål. Nu ser jag dig, Shooter, jag ser att du facklar enormt. Det är inte jag som facklar, det är det jag sköt på. Det är, och jag Mayday facklar. Mayday facklar. Okej, jag måste... Visuell kontakt, Mainstay. Grumlänk, Ford tar banan. Jag tar ett skott på Mainstay, sen måste jag dra av. Jag har slut på bränsle. Okej, han packlar igen. Friendly, good IFF. Okej, jag ser både dig, Shooter, och Mainstay. Mainstay facklar! Contact. Jag vågar inte ta skott, det släpps längre i vägen. Shooter, jag kan ta över. Jag ligger nära. Du som tar splash. Det är Wrestler som sköt. Jag ligger längre bort. Shooter drar hemåt. Så vi kan göra 0-1-5. Nu 030, du är söder om dem. Ja, ta det lite lugnt med bromsen sen på banan och kör. De är på 5000. Landar i formation med dig. Nej, jag fattar inte. Jag gör mitt bästa. Jag landar vänster. IFF is good, that's a friendly. Din klockan 3.
den är din klockan 3 och den är väldigt, väldigt nära dig. Fan vad snyggt. Jag önskar jag hade sett den, men jag var för fokuserad på min egen landning. Bra jobbat. Den är din klockan 1 nu. Ni är jättenära. Ja, du är clear, jag har koll på farten, det är lugnt. Det är lugnt, jag har koll på vart du är. Det var bara under egen flygning jag inte såg dig. Ni är flanking. Vi återvänder till taxi.